God morgon alla storfiskare. Idag så sitter jag här hemma hos Niklas Edström från Team Gunki och vi ska fiska ett nytt vatten som vi aldrig varit i tidigare. Ja, jag tror vi är först av alla och rampar den här sjön. Så att denna sjön, det finns liksom ingen djupkart till den. Men jag tror att det kan gå lite större fisk här ute då på kanten. Som ni redan har förstått så kommer jag och Niklas fiska en ny sjö som vi aldrig har testat tidigare. Och det som är så kul att göra så är att man inte riktigt vet vad som kommer hända. Vi kan hitta en sjö som kan leverera hur bra som helst. Eller så kommer vi till en sjö som är helt död. Och det är det som gör det extra spännande. Och det är så att den här sjön, den har vi hittat genom att gå in på telefonen och sen så titta på Google Maps. Idag ska det blåsa ganska mycket, så då väljer vi att fiska en lite mindre sjö. Så man slipper med alla vågorna och grejer. Så vi letar lite grann nu på Google Maps för tillfället. Och vi har hittat en sjö som ser lovande ut. Och så här ser sjön ut. Inte jättestor. Och om man zoomar in här vikarna, och det är viktigt, så kan man se att det är lite näckrosor och sånt. Och det gör det perfekt att fiska så här i början av sommaren. Men så vet vi inte om det finns en ramp där. Och det är det som är problemet. Då gör man bara så att du trycker så du får upp en knappnål. Och sen så trycker du på Google Street View. Och då kommer du in i en sån här Street View. Så då kan du titta på hur det ser ut runt sjön. Och det är bara att man går runt där och kollar jäms med vattnet om det finns något ställe att rampa på. Som ni ser så är det en naturramp. Vilket förmodligen kommer bli perfekt. Så nu Niklas, är det dags att åka till sjön. Nu fångar vi en gris. Nu knäcker vi en grisen. Den där ja, styckad. Efter en timmes bilfärd så nu äntligen kommer fram till vattnet. Men som ni ser här bakom mig så ser det inte riktigt ut som ni gjorde på den där Google Street View. Det är nämligen en brygga där. Plus så är det även lite mer långgrunt än vi trodde. Och det ser också ut som det är lite smalare. Så jag tror att vi kommer ha en liten utmaning att få i den här stora båten. Men om vi kan få bort bryggan så tror jag ändå att det är möjligt. Som tur är så ligger inte bryggan här iskruvad i botten eller någonting, så vi kan bara ta den och slänga iväg den så länge. Det är tur att de är tidiga här och skriver att man inte får dyka här. För alltså, om det inte stått där så hade jag trott att vi bara kunde dyka i här utan problem alltså. Det är ju så himla djupt. Jag hade dykt direkt. Vi tar upp den på land så länge. Ja, jag tror vi är först av alla och rampar den här sjön. Det ska bli nice med ett bra lod och lite större båt och prova av den här. Spännande. Nu kör vi. Boom! Nu när vi fiskar sån här ny sjö som vi aldrig har fiskat tidigare så är det viktigt att ta reda på hur sjön ser ut, alltså strukturen på sjön. Det är så att denna sjön, det finns liksom ingen djupkart till den och vi har aldrig hört någon som har fiskat där tidigare. Så vi kommer börja med att trolla runt här med betan och samtidigt som vi loggar på ekolodet. Och sen vi hittar något grund, sen vi hittar lite betesfisk och sen vi hittar någon djuphåla där det kan stå gäddor. När vi kom ut precis utanför rampen här så märkte vi att det var typ nästan 13 meter direkt. Så jag blyar ner en G-bump tänkte jag göra. Det är det jag startar med. Jag tror på den färgen. Det tog 10 minuter så hittade vi första fisken. En liten gädda, men det är ju tecken på att det finns fisk i sjön i alla fall, så det är sterilt. Vi är utanför ett sund som går här och det dippar ner till runt 7 meter. Det smallde på en liten donna. First fish. Alltid gött att spräcka nollan i. Och G-bumpen. Slänger tillbaka den där. Bye bye. Vi har en ny jigg. Färg för i år, det är UV och det är även nytt gummi i de här också. De är lite mjukare än de andra är så att de dalar jättefint ner i dropparna. Det är de fiskar riktigt bra. Nu har vi kört runt här och fått en ganska klar bild hur det ser ut här på den lite större delen. Vad säger du Niklas? Ja, det verkar ju vara rätt djupt här omkring det, fast det är platt botten, sterilt, inga
ingen baitfish, ingenting. Ja, det var typ neråt 14-15 meter som djupast va? Ja. Men liksom bara helt slätt sådär. Så inga grund, vi såg ingen baitfish heller. Nej. Vi såg lite gäddor dock, förmodligen, men det var liksom ingenting som vi tycker var värt att stå och stanna på. Så nu är tanken att vi kommer åka runt här och kasta jäms med vassen istället. Lite grundare, se om de håller till där. För det gäller bara att söka tills vi hittar dem. De ska upp. Ja, fisk! Den är... Ja, det var gött alltså. Jag tog det. Jag tror jag har gjort typ 10 kast in till kanten. Och sen så smackade det på en gädda för mig också. Och som ni ser här så bytte jag bete till shark shad. Och jag tror att shark shaden är lite mindre här. Och nu så kör vi bara sökfiske. Och shark shaden är något mindre. Så det är därför jag bytte till den. Som ni ser så är den lite skadad på fenorna. Och det innebär att den har lekt. Men det är början av försommaren. Så vi kommer bara få utlekta fiskar där. Så hårda hugg. Och förmodligen mycket fisk, förhoppningsvis, om det finns fisk här. I med det igen. Så bara fortsätter vi och... Då fanns det större fisk va? Det gjorde det. Det var inte bara den lilla på 1 kilo som du fick. Nej. Nu har vi kört lite gummibeten och sådär, så jag tänkte att jag provar hårdbete. Här har vi ett nytt bete också som heter King Gamera. Som är ett suspendingbete som går runt 1,5 meter, 1 meter under ytan, och här har vi inte så djupt heller. Så det kommer gå perfekt att twitcha hem det här betet över botten precis. Vi provar och ser vad som händer. Nej. Ja. Där, jag fick den. Den är inte stor, men det visar att det finns fisk här. Nu har vi ju inte fiskat alls länge, men vi har ändå 3 stycken fiskar. Så jag tror att vi kan ha ganska kul fisk idag. Frågan är bara hur stora fiskar vi kommer få. Om vi kommer få någon bra toppfisk. Men fisk, det får vi i alla fall. Så nu släpper bara tillbaka den. Och sen fortsätter vi att drifta ner här och försöka hitta lite spots som håller mer fiskar. Nu kom vi ner typ efter bara 1 minut eller någonting, så tog vi typ 2 kast och så satte en fisk för mig också. Så nu har vi 2 lika, Tobbe. Och jag körde med hårdbete också. Den kom och small den här. Kolla vad ursinnig fisk. Den här gunkigamran här, den låter så jävla mycket när man fiskar hem den. Det är perfekt nu på efterleksfisket så här när de är hungriga som tusan. Det ska göra mycket reklam och väsen för sig. Så, liten parvel. Vi slänger in igen. Fortsätter vi fiska nu. Bye! Jävlar vilket hugg, det svalde den. Åkte vi ut därifrån, vi var inne i en jättegrund vik där och körde och där fick vi dem där. Så åkte vi ut hit igen i gappet där, in till viken som jag fick min första fisk. Den var lite större. Då tar vi några kast igen och så klipper vi på en till. Den är inte stor, men den är lite större igen jämfört med den som vi fick där inne. Ja, det är ju bättre fisk i alla fall från vad det var där inne som du sa. Det är det. Men jag tror att det kan gå lite större fisk här ute då på kanten. Ja, jag tror det också. Så vi får fortsätta nöta här inne. Den är inte så liten. Nej. Och sen är det viktigt. Sen är det viktigt när jag gör sådana spratt eller inte släppa. Det är då man förlorar fingrar på grund av att det krokar i dem. Hej då med det. Nu är vi trötta på denna sjön, för vi får bara såna här. Vi ska rampa upp och prova en annan sjö som ligger ganska nära här. Vi har inte varit där heller, men det går att rampa och ja, det blir nog bättre än så här i alla fall, hoppningsvis. Ja, för alltså, sådana här är inte mycket hurra för. Nej, det är det definitivt inte. Och vi har typ kört slut på sjön också. Det har vi. Vi har nog varit på de ställena som känns hetast i alla fall. Så nu kör vi.
Vi provar ett nytt ställe. Jag hann nog lägga 2 kast och bara smulade i den här jävla gammeran. Bara monotonvevaren över gräset. Och smackade i direkt. Andra kastet. Vi släpper den här igen. Ta ett par till, Tobbe. Det gör vi. Så. Det är bra, de är här. De är här. Nu nöter vi på dem. Alltid när jag är ute och fiskar så här med folk och jag ser att de har skaffat en ny utrustning så är det kul att se lite vad det är för någonting de har skaffat. Och jag har sett Niklas, han har skaffat en exakt likadan spö som jag har, fast jag har det till abborre, ett Gunki Iron T28. Hur är gäddmodellen, Niklas? Sjukt snygg design på det här spöet tycker jag. Krispigt som tusan. Kasta långt. Du har bra ryggrad som fångar upp alla mothuggen stenhårt. Jag gillar det. Alltså riktigt fint spö här. Det är upp till 140 gram och är, ska vi se, det är 7,9 fot. Det är bra längd för mig tycker jag också. I alla fall om man kör så här spinn och man kör lite hårdbete och vanliga jiggar så är det ju perfekt längd för det. Ja, den här gäddan får avsluta denna fisketuren. Men så här kan det gå ibland när man testar nya sjöar. Ibland så går det bra, ibland så går det mindre bra. Men jag tror att problemet vi hade nu, det var att för att få lite större fisk så ska man nog fiska lite djupare. Men vi hittade ingen betesfisk djupare alls, så vi visste inte riktigt vad vi skulle fiska. Så vi var tvungna att fiska i vikarna. Och den här vikarna var det bara smågäddor i för tillfället. Vi har försökt i alla fall, vi har ju nött så in i. Det har vi, och jag hoppas att ni lär er någonting också. Skjutfiska på er. Och följ oss på Instagram och Facebook om ni vill se fler sådana här videor. Länkar finns i beskrivningen. Och glöm inte att prenumerera heller. Ha det bra. Skjutfiska på er. Skjutfiske. Tja! Hej.